Vad är det bästa med att jobba med Gunde? Man vet att han har koll på vad som ska göras och han gör allting ordentligt. Det är väldigt tryggt att jobba med Gunde. Det är inget slarv. Vad är svårast då att jobba med Gunde? Det är att sitta och äta frukost när han kommer in nyduschad efter att ha åkt 4 mil rullskidor klockan 07.00 på morgon och inte känna sig som en hopplös, lat, fet gammal gubbe. Det är det svåraste. Äter han så mycket gröt som man kan tro? Svår ja. Det gör jag också. Men Gunde, han äter verkligen havregrynsgröt. 3 mackor tror jag och sen te på det. Vem är tuffast mot deltagarna av dig och Gunde? Ja, jag när det gäller disciplin och sådana saker. Gunde när det gäller de fysiska kraven tror jag. Har det skett någon olycka någon gång under inspelningen? Det ser ju extremt jobbigt ut. Alltså det händer ju olyckor. Folk stukar sig och vickar sig och ramlar och sådär. Men som i all militär verksamhet så gör man en noggrann säkerhetsbedömning innan man genomför en övning, just för att undvika skador. Sen kan man ju inte, förutse allt, en trärot som är på fel ställe och sådär. Men jag vet att Härkenen skadar ju foten sin till exempel. Hur bor du och Gunde då under inspelningarna? Bor ni också spartanskt? Ja, det gör vi. Vi bor ju... Nu bodde vi i befälsdelen på fortet. Så vi bor ju där på ön tillsammans med soldaterna. Så du har ju ganska nyligen flyttat som jag förstår det. Och du har en flickvän, eller hur? Men ni bor inte ihop. I min ålder har man kanske inte flickvänner, men tack. En särbo. Nej, vi bor inte tillsammans. Utan hon bor i Helsingborg och har barn och barnbarn där. Och jag bor i Stockholm. Så att, men vi träffas ju väldigt, väldigt ofta. Vi träffades idag senast. Men det finns inga planer på att flytta ihop? Nej, vi har pratat om det, men inte i nuläget. För att vi trivs båda två med att ha det på det här sättet. Så att, vi väljer varandras sällskap. Vilken är din paradrätt som du bjuder på när du har gäster? Oj, det beror på. Jag gör en ganska grym... saffransdoftande fiskgryta. Den bryr jag på. Boeuf bourguignon om det är på hösten. Ungarna vill gärna ha pannbiff med fetaost i, eller bara pannbiff med steklök och brunsås och kokpotatis. Ja, jag gillar att laga mat överhuvudtaget, så det folk vill ha det. Och så hittar jag på det, en chiligryta, alltså utan en vegetarisk chiligryta som jag också gör ganska mycket som jag tycker om. Ja, de äter upp i alla fall, och jag tycker om att laga mat, jag är road av det. Jag tycker det är kul att laga mat, och så sitter folk med ett glas vin eller en pilsner och så pratar man och lagar mat och sådär. Så jag tycker det är mysigt. Vem är den kändaste personen som du har i din kontaktlista som är ett bra skryt att säga att ja, den här personens nummer? Alltså, Henrik Hjelt och jag är vänner privat och skvänsler. Sen har jag väl några, men det tänker jag inte. Jag kan inte komma ihåg nu, men jag har ju ett antal i kontaktlistan. Därför att det är kollegor helt enkelt. Men ingen som jag skryter om. Det kan jag inte påstå att det är. Vad är det mest romantiska du har gjort för en partner någon gång? Det var ett försök. Jag har gjort det. Jag är ju romantiker. Men när jag pluggade i Uppsala, det var vårbal, så anlitade jag en manskvartett som skulle sjunga serenader framför min dams fönster. Det var bara det att man betalade dem ju i Wien. Och när de kom till mig då skulle sjunga, då var det ju slutet på slingan, så de var rätt dragen. Men det blev ganska romantiskt ändå. Romantik är mycket storslagna gester, och ibland så slår de fel, men det är i alla fall ett försök. Vad gör du för att spara pengar? Kan ju vara lite skralt i kassan efter sommaren. Jag har redan gjort saker för att spara pengar. Jag har flyttat in i en mycket, mycket mindre lägenhet. Diskat av nästan alla mina lån. Hade lite skog som jag sålde. Och det gör att jag har låga fasta kostnader varje månad. Det är mitt tips då. Men det har ju tagit mig 60 år att komma dit. Då, så att får man till låga kostnader så är det bra. Jag gillar att bränna pengar på restaurang istället. Är du ofta ute och äter? Jag gillar att
När mina söner då är hemma i Stockholm så tycker jag om att ta ut dem på restaurang och äta middag där ute. Jag tycker det är trevligt att göra det. Då, vilken svensk kändis skulle du ta med till en öde ö? Ja just det, han ska ju liksom vara en tenniskille. Men vet du? Jag tror jag skulle ta Henrik Hjelt. Ni hade klart det bra? Ja, Henrik är ju... Han är ju en gammal kustartist. Så han kan ju segling och sådär. Så att vi skulle kunna bygga en flotte. Och Henrik skulle navigera. Och så skulle vi samarbeta väldigt bra. Men, och, han är trevlig och man har nytta av det.